Tjena, tjena. Nu befinner vi oss i Västra Skogen. Och här har vi Sveriges längsta rulltrappor. Och jag tänkte idag, vi tar och filmar och tar tid på hur lång tid det tar att åka de här rulltrapporna. Härifrån upp. Och sedan hur lång tid det tar att åka ner igen. Så, let's go. Så då kliver vi in på rulltrappan. 3, 2, 1, start. Resa med rulltrappa upp på tog 1 minut, 29 sekunder och 600 delar. Så nu kommer vi åka ner igen. Så kommer vi ta en ny tid. Se hur lång tid det tar. Start. Ganska exakt 1 minut och 30 sekunder. Mm. Där har vi resultatet för en resa upp och ner för Sveriges längsta rulltrappa i Västra Skogens tunnelbanestation. Tjullulull!